Vi går upp för Nippi. Det är inte roligt med packningen, för det känns som man ska dra sig baklänges. Är det en åker där nere, eller vad är det? Häftigt. Det är grönt och vackert. Vet du när det är sömtmagg eller? Ja, vi ska nog inte gå ner och kolla, va? Eller? Vi ska nog inte gå på den.